Hej, vi står nu på LAN-delen av Nordsken 2018 och vi befinner oss hos Elgiganten. Hejsan. Namn? Alex heter jag. Ni har ju varit här och berätta lite grann om vad ni har gjort här helt enkelt. Oj, ja, vi valde att ta hit hela vår e-sports-team då. Och det består egentligen av våra anställda som har jobbat med det här ungefär ett år nu faktiskt. Vi använder egentligen inga externa partners utan vi tar hit våra gaming-intresserade då. Som ni ser så har vi smält upp en hel setup med 6-6 där vi egentligen kan köra alla finaler som vi kör här på Nordsken då. Och det var Overwatch, var det någon mer? Ja, Overwatch, vi kommer köra PUBG och sen kommer vi köra CS då lite senare idag. Perfekt. Förutom LAN-platserna så ser jag att ni har en liten rad med tyvärr just nu släckta. Ja, precis. Vi har ju 4 platser där för våra streamers och influencers och den kommer att bemannas lite senare då. Men där kan man sitta och man kan även gå dit som deltagare då, eller som besökare och kolla på sina influencers då. Ni hade en Xbox-rad också tror jag för ungarna att spela Meldian Software, lite bekant. Ja, precis. Så att det är inte bara PC-gamers som är välkomna hit utan även konsolspelare då, som kan sätta sig ner och köra FIFA, NHL och så vidare. Perfekt. Nästa mål för er på er turné på Expo? Vi fortsätter som sagt och det finns flera event som kommer så att nästa blir DreamHack faktiskt. Okay. Då får jag säga tack så mycket. Hoppas ni har haft en bra vistelse här och har ni inte varit här, kom ner, njut av LAN-området. Tack för oss.